Ja, Andreas, 3-2 mot Sirius. Vad säger du om matchen? Dålig matta. Hård och studsig och ingen bra match i sig. Så vi får väl inte ut riktigt det vi vill av det vi tränar på i spelidé och så vidare. Men vi kämpar på bra och vi förlorar inte. Och vi gör det bästa av det. Är mycket dueller och stångas. Och vi gör det okej på det sättet och vi förlorar inte matchen som sagt. Och det, så här kan matchen se ut i Superettan och då gäller det att man, när spelidén kanske inte funkar riktigt, som det kan hända under vissa stunder under en match, så är det viktigt att man kan ta fram något annat. Och vi stångar på bra och sådär, men det, i helhet så är det inte så jättebra kvalitet och så. Känns som ni har svårt att få grepp om dem i första halvlek. Ja, jag vet inte riktigt varför vi, eller jo, det vet jag för sig. Vi tappar boll i mitten av plan och vi hinner inte riktigt få dit en press direkt där och så faller vi lite och så blir det stora ytor och då blir allt så mycket jobbigare. Så det är väl lite därför. Två straffar, en åt vardera håll. Jag tycker båda är väldigt tveksamma. Vad säger du? Om jag ska vara ärlig så är jag där uppe och det är ingen straff som vi får. Den är utanför boxen. Så ja, lite ärlig får man vara. Men de säger att deras straff inte heller var innanför. Så det blir väl utjämnat där. Nu läger veckan över i stort sett. Hur har den varit tycker du? Det har varit väldigt bra. Vi har fått liksom umgås med varandra liksom, och lära känna varandra. Liksom 24 timmar om dygnet liksom. Och så har vi fått träna på riktigt bra och spela två matcher och vi har inte förlorat än heller, så det är viktigt att ta med så att vi får en sån här winning mentality och det är viktigt, så det har varit en bra vecka och vi kör på. Hur ska det bli att komma hem nu då? Ja, vädret, jag hörde att det snöade så nej, jag hade hellre velat stanna kvar en vecka till, men nej, familjen saknar man så det ska bli skönt att komma hem. Tack Andreas. Tack själv.